Peter Forsbergs Colorado såg ut att gå mot en smärtfri seger mot Thomas Sandström och Niklas Lidströms Detroit sedan Scott Young gjort 1-0 i slutet av den första perioden. Och i början av den andra spelar Foppa fram Kamensky samtidigt som han själv åker på en riktig tryckare. Pucken till Claude Lemieux och 2-0 till Colorado och Detroit nere för räkning. Men de röda vingarna reste sig på nio och som de reste sig. Peter Forsberg välte överända ett par gånger om och groggy för andra gången på ett par veckor. Och nu rasade ravinen rejält. Larionov var reducerat 2-1. Och i början av den sista akten Fjodorov i numerärt överläge och kvitterat 2-2. Colorado såg förvirrad ut och det var fler än Foppa som fick käka treo till kvällsmat. Med Detroit och den här gången är det Steve Yzerman som trampar på från egen zon. Och med god hjälp av Patrick Roy kan han ge Detroit-ledningen med 3-2. Colorado fick en chans till, men Niklas Lidströms klubba är lång. Och med knappt en minut kvar av matchen hittar Thomas Sandström Darren McCarthy som inte gör några misstag. 4-2 till Detroit, 1-1 i matchen. Trots en optimistiskt anslagen ton före matchen så kom Colorados första hemmaförlust i slutspelet inte oväntat. Red Wings sög musten ur Avalanche. Ja, vi spelar inte bra. Det är lite tungt, jag vet inte. Vi spelar inte smart, vi låter dem stå bra i mittzonen, vi slänger inte ner pucken i deras zon. Vi måste göra det och försöka jobba där nere och försöka få lite press på dem. Det är, som vi spelar nu spelar vi absolut inte smart. Det är många fans som tyckte just därför att du då i de första två perioderna spelade mera fysiskt än du har gjort tidigare. Ja, det vet jag inte. Jag försökte väl få komma igång lite, men jag är ganska trött, jag vet inte varför. Jag var grymt trött i slutet, jag får försöka få igång benen till nästa match. Men det var i alla fall ni som fick utdelning på powerplay kan man säga i den här matchen. Ja, vi lyckas få pucken på mål och vi lyckas peta in två stycken i powerplay. Men egentligen har ju ni dominerat båda matcherna fast den här gången fick ni utdelning. Ja, fast deras målvakt spelade väldigt bra för dem, men idag ikväll fick vi hårpa. Det såg ut som han själv bidrog lite till 3-2-målet, jag vet inte om du såg. Han fick väl in pucken lite själv också, tror jag. Ja, jag tror det såg ut som Ice men sköt nästan från bakom målet, så att jag tror det tog på han och gick in. Pucken låg väl där och han slog väl in några tur, men han var ju bra idag. Vi kan absolut inte skylla på han, utan han var ju grymt bra. Han höll oss kvar i två perioder. Vi måste bara spela helt enkelt mycket bättre, annars håller det inte. Och nu har ni bra läge för att åka hem. Ja, nu ser det bra ut, men det kommer bli tufft. Jag tycker Colorado spelar nästan bättre på bortaplan än vad de är hemma, så att det kommer bli tufft. Men det är väl inte så att säga i och för sig att de kommer att dominera matcherna där som de har gjort här? Jag hoppas att vi har lärt oss lite grann att vi inte kan spela så här, utan vi får jobba lite hårdare och försöka skärpa till oss lite. Det kommer nog att bli tuffa match i Detroit också, som det har varit de här två första matcherna. Och då kommer fortsätta att spela som en åttaarmad bläckfisk? Det gör han säkert. Han står på huvudet bland och räddar pucken, men han spelar väldigt bra för dem. Newton målskytt. Det här blir ett klassiskt mål i den långa FA Cup-historien. Petrescus passning till Zola och Zolas klack och Newtons målspark. Hans första mål överhuvudtaget den här säsongen. Chelsea FA Cup-mästare och en ny svår motgång för Middlesbrough. Philadelphia Flyers satsade på målvakten Garth Snow i den första semifinalen mot New York Rangers i natt. Och Flyers fick en flygande start i matchen. Dainuis Subrus gör 1-0 redan efter 2 minuter, passningen från Erik Lindros. Och det var just Subrus, bara 18 år, som spelade istället för Mikael Renberg i Flyers första kedja, den berömda Legion of Doom. Och bara 2 minuter senare, en ny målgivande passning av Erik Lindros, den här gången till finländaren Janne Niinimaa, och 2-0 till Flyers. Rangers skapade en hel del chanser, men Snow i målet istället för Ron Hextall var nog rätt val av tränaren Terry Murray. Snows strålande målvaktsspel gjorde Rangers mållösa i såväl första som andra perioden. I tredje perioden så var det Philadelphia Flyers som var mest aggressivt.
och Eric Desjardins styrde in 3-0 till hemmalaget och matchen var förstås avgjord. Erik Lindros blev noterad för passningen också till det här målet. New York Rangers skulle till slut lyckas överlista Snow i Flyers mål, men då var det alldeles för sent. När bara 10 sekunder är kvar så reducerar Luc Robitaille efter passningar från Wayne Gretzky och Ulf Samuelsson. Men Philadelphia Flyers vinner första semifinalen ganska enkelt med 3-1, mycket tack vare Erik Lindros och målvakten Garth Snow. Sjätte kvartsfinalen i NBA-slutspelet och Seattle Sonics i vitt måste vinna för att få till en sjunde och avgörande match mot Houston Rockets. Och allt gick hemmalagets väg i början. Ledning med 22 poäng i slutet av första halvlek. Sean Kemp smäller i bollen. För Houston är det motvind. Och när Charles Barkley fångas av försvaret och dessutom får domslutet emot sig rinner sinnet på. Teknisk kval på nummer 4. Men Barkley är inte mer upprörd än att han lite senare kan lägga i en 3:a. Och leda Houstons uppryckning. Och när Clyde Drexler också sänker en 3:a är underläget bara 2 poäng med en halv minut kvar att spela. Men Gary Payton räddar matchen för Seattle, utmanar Charles Barkley och gör 97-93. Det blir en sjunde match nu i natt. Så här såg det ut när New York Knicks mötte Miami Heat in i NBA-slutspelets 5:e match, brottning istället för basket. Incidenten utlöste ett storbråk som fick sitt efterspel i 6:e matchen. Ett flertal spelare avstängda och vitklädda New York saknade 3 av sina ordinarie, bland annat storkännarna Ewing och Houston, vilket gynnade rödklädda Miami. Men New York höll ändå jämna steg och en annan snygg poäng blev det som här genom Larry Johnson. Men matchens allra främste var Alonzo Mourning i Miami. 28 poäng gjorde han, 2 av dem här i segermatchen. 95-90 segerresultat, 3-3 matcher. Det blir en sjunde och avgörande. Florida och New Jersey. Förlust i första matchen och sen 4 snabba segrar. New York Rangers vinnande mönster lär oroa i Philadelphia. Stanley Cup-semifinalen är skrämmande lik. Jo då, Philadelphia vann premiärmötet och tog visserligen ledningen i natt genom John Leclerc. Men fortsättningen tillhörde effektiva och skoningslösa New York Rangers. Minuten senare. Doug Lidster prickskjuter 1-1, lagets andra skott i matchen. Och framförallt tände en legendar till, Wayne Gretzky. Rangers i numerärt överläge och en tursam studs som öppnar för nummer 99. Tillbaka i samma kedja som Mark Messier och Esa Tickanen. Och det här var bara början. Nytt powerplay, Gretzky bakom målburen. Också ett sätt att sätta pucken. 0-1 till 3-1 på 4 minuter. Visst var det läge för oro hos Philadelphia. Hemmalagets chans kom i början av den andra perioden. Snabb reducering. Och här kvittering genom Rob Brandamo. Men Rangers veteraner var långt ifrån färdiga. Gretzky på gång igen. Ett lågt och placerat skott. 4-3, hans 10:e hattrick i slutspelssammanhang. Ännu ett av hans 60 NHL-rekord. Avslutningen överlät han till kompisen Messier. Seger med 5-4. Nu väntar spel i New York. Känns mönstret igen. I årets grundserie så slogs Avalanche målvakt Patrick Roy med Red Wings målvakt Mike Vernon. I fjolårets slutspel så slog Avalanche Claude Lemieux upp ansiktet på Detroits Chris Draper i en allmänt blodig serie. Det finns en viss rivalitet redan mellan de här två lagen sen i fjol. Vi har väl inte samma lag som vi hade förra året. Vi har tappat 3 veteranbackar som har varit med väldigt länge och som har mycket erfarenhet. Samtidigt har vi fått Shanahan som har tillfört väldigt mycket i år för oss. Även Thomas Sandström har hjälpt oss mycket. Men ni har färre psykopater också, så det blir 5 mindre slagsmål.
Ja, vi har väl några som kan slås om det behövs, men det är sällan det blir sånt i slutspelet. Shanahan tillför laget offensiv styrka. Liksom Thomas Sandström som är med Scottie Bowman har fått ligans mest auktoritära coach. Han är speciell då. Jag menar, han vet ju vad han pratar om och han har ju vunnit förut och vet vad det handlar om. Och, så att jag tror alla spelar sig upp till han och gör som han säger. Och, han vet vad skåpet ska stå. Ja, det tycker jag. Han har förmodligen ställt det där själv. Jo, men så är det. Jag menar, det är bra med sådana tränare också som är lite bestämda. Och istället för att ha sådana killar som velar inte vet vilket de ska stå. Har du haft sådana? Ja, det har funnits många. Och tvåbarnspappan Lidström vet också att berätta om annat som är annorlunda i årets slutspel. Hur är det nu i Detroit med bläckfiskarna? Jag har inte sett så mycket än i slutspelet. Han kommer någon ut på isen, men det kan ju bli 2 minuters utvisning på hemmalaget om det blir för mycket ute på isen också. Det tänker säkert fansen på. Så Kevin och Adam har inte med sig någon när de går och tittar? Nej, inte den här gången. Philadelphias elake Erik Lindros hade en tuff kväll då Rangers nordiska hämnare, finske Esa Tikkanen och svenske Ulf Samuelsson var på hugget. Liksom hela New York Rangers lett av legenden Wayne Gretzky. Assisterad av sargen slog Gretzky in 2-1 för Rangers i det andra semifinalmötet. Gretzky hade en hel del tur i den här matchen. Snow i målet och Dykehouse hjälpte The Great One fram till 3-1. Det var en mycket tuff och jämn match. Den gamle storbacken Paul Coffey slog in 2-3 och Brinda Moore utjämnade för sitt Flyers. Innan Wayne Gretzky slog till igen. Med sitt 10:e hattrick i Stanley Cup, det andra i år. Och ännu ett rekord att lägga till hans tidigare drygt 60. Gretzkys familj firade för Rangers vann till sist med 5-4. Och kvitterade till 1-1 i matcher. Sverige inledde... Speciellt att möta HV om att många av oss har varit på väg dit. Och, ja, men valt Färjestad istället, så det är ju skönt. I semifinallottningen gick det så här. Leksand möter Färjestad, Luleå möter AIK. På söndag spelas de första semifinalmatcherna i bäst av 5. Philadelphia-proffset Mikael Renberg var ju häromdagen aktuell för en övergång till Toronto i en bytesaffär mellan klubbarna. Nu blev det inget byte, något som man kanske beklagar i Toronto idag. Erik Lindros och Mikael Renberg svarade tillsammans för samtliga Philadelphias mål i bortamatchen mot Sundins Toronto. Lindros gjorde själv 4 för första gången under sin NHL-karriär. Det var 1-1 efter första perioden och 2-1 för hemmalaget när Mikael Renberg kallt överlistade Dennis Potvin i Torontos mål. Med bara 17 sekunder kvar av andra perioden. 2 minuter in i sista skaffar sig Mats Sundin en passningspoäng vid framspelningen till Beresins 3-2-mål. Sundin har nu 84 poäng och är alltjämt 6:a i NHLs poängliga. Lindros kvitterade och Tunge Renberg jobbar här fram pucken till kanadensarens 4-3. Hockeygudarna var med mig ikväll, sa Lindros. Renberg avgjorde med ett distinkt 5-3 framspelad av Desjardins. 6-3 blev det till slut och Philadelphia tillsammans med Dallas, NHLs näst bästa lag just nu. Och Vacheslav Kozlov hade gjort ett mål för Detroit och Joe Sakic försökte kvittera. Men först i andra perioden blev det utdelning för Sakic och Colorado. Och 1-1, Sakics 6:e mål i slutspelet. Men 8:20 in på den tredje perioden. Kozlov igen. Och matchen slutade 2-1 till Detroit. Och nu står det 2-1 i matcher till Detroit. Smith längst till vänster, tillbaka som assisterande tränare i sin gamla klubb Detroit, utlånad av Malmö under NHL-slutspelet. Han får se Fjodorov i ett av matchens första anfall. Till Kozlov som styr in 1-0 mot Colorado i lagens tredje möte i semifinalen. En lurig studs ställer till det för Detroits målvakt Mike Vernon. Men han hinner tillbaka till Deadmars lösa skott. Peter Forsberg i powerplay. Till Kamensky. Som tror pucken går i mål men Vernon sprattlar framgångsrikt och klarar. Andra perioden, Colorado i 5-4 igen, Joe Sakic får 2 chanser och kvitterar till 1-1. Mm.
Och ingen match utan bråk. Colorados målvakt Patrick Roy ger sig på Thomas Sandström, men sen lugnas han ned av domarna. Tredje perioden, Detroit och Koslov igen. Ett rappt skott, men var pucken verkligen inne i mål? Domaren är osäker. Jo då, projektilen susar in förbi Roa och målet ger Detroit segern med 2-1 och också ledning med 2-1 i matcher mot Colorado. Och matchen är slut. Björn Borg har vunnit. Tar av Pekkan och Björn är världsmästare igen. Björn har vunnit och ligger på knä. Och han vinner för fjärde gången i följd. Den sitter där! Oj, jag tror inte att det är sant. Det var makalöst. Han har gjort det igen. Thomas Sandström var het i natt när Detroit i vita tröjor spelade den tredje semifinalen mot Colorado. Närkampen Peter Forsberg i den sista perioden. Forsberg för övrigt ganska osynlig under matchen. En stund tidigare fick Valeri Kamensky känna på svenskens tackling som ledde till utvisning 2 minuter för hårdingen Sandström. Detroit inledde starkast. Ryskt samarbete här. Fjodorov till Vjatoslav Koslov. 1-0 till Detroit. Andra perioden, powerplay för Colorado. Oso Lynch fram till Joe Sakic som tar tillvara på returen från Mike Vernon och kvitterar med sitt sjätte mål i slutspelet. Men det räckte inte i den tredje perioden. Ryskt samarbete igen. Matchhjälten Vjatoslav Koslov igen. Matchen slutar 2-1 och det är också ställningen till Detroits fördel efter 3 matcher i semifinalen. Cupvinnarcupmästarna Barcelona. Rödträde Flyers gjorde 2-0 i första perioden och efter en mållös andra period både reducerade och kvitterade raskt kort 0 i början på sista perioden. Erik Lindros som gjort mål i första perioden gav Flyers på nytt ledningen 3-2. Men sen slarvade man i Flyers försvaret. Och Wayne Gretzky kunde kvittera 3-3. Men bara 38 sekunder senare kom ett nytt ledningsmål för Flyers genom Trent Platt. Och 4-3 blev sen 5-3 av Brindamour och 6-3 av Lindros, hans tredje mål i matchen. Flyers leder nu med 2-1 i matcher och Gretzky är bekymrad. New York Rangers och legenden Wayne Gretzky mot Philadelphia Flyers och den tippade arvtagaren Erik Lindros. Och det är 88an Lindros som är hungrigast. 1-0 till Philadelphia, vilket domaren också ser efter en extra koll på videon. Det blir även 2-0 i den första perioden innan Gretzky kan assistera Kortnall till 2-1 i början av den tredje perioden. Strax efter att Rangers kvitterat till 2-2 visar Lindros upp sin storhet igen. 3-2 till Philadelphia. Men 99an Gretzky visar att han inte tänker ge sig än. Gör sitt 10:e slutspelsmål och Rangers kvitterar på nytt 3-3. Lagkapten Lindros är dock snabb att replikera. 4-3 till Philadelphia genom Klatt. Till Philadelphia genom Brenda Moore. Och så spelmotorn och matchens nummer 1, Erik Lindros. 6-3 och 2-1 i matcher till Philadelphia.